Bakıyorum senin aleyhin tarzın da var. Ne? Ona.
Vad sätter vi in på dig? Fina på dig. Oj, så fina. Oj, så sjuka. Ja. Det är fridag när du kommer ut. Ja. Det är fridag när du kommer ut. Ja, du är gild. Det är inte ont i dig. Nej. Oj, så gott. Det var ingenting i det där. Ja. Åh, så fint.